Kväll ska vi ägna hela programmet åt mordet på Olof Palme. 12-årsdagen av mordet närmar sig och nu höjs allt fler röster för att det måste bli ett avslut på den här historien som har plågat det svenska samhället så länge. Polis och åklagare samlar sig till en kraftansträngning för att få det avslut som de vill ha, att få Christer Pettersson fälld för mordet. En resningsansökan har lämnats in till Högsta domstolen och där lutar sig åklagaren mot nya, viktiga vittnen, som det heter. Flera av de vittnena anmälde sig för första gången förra året, 11 år efter mordet, men anses ändå tillförlitliga. Men är de det? Kvällens program ska handla om hur minnet fungerar och hur falska minnen uppstår. Men det ska också handla om media. Medias bild av Olof Palmes mördare är en haltande, lufsande man i täckjacka. Ungefär som Christer Pettersson. Men den bilden stämmer inte alls med vad mordplatsvittnena uppgav i sina första polisförhör. Vi ska visa ikväll med hjälp av rekonstruktioner hur de som faktiskt var här uppfattade mannen som mördade Olof Palme. Detta mötesdeltagare, det är kärnan i den allmänna, generella, fina välfärdspolitiken som vi står för. Alla ska ha rätt i det här samhället och de ska behandlas lika. Det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Fredagkväll den 28 februari 1986. 7 grader kallt i Stockholm. Snömodd på gatorna. En kall vind. Det var sista dagen på sportlovet. Yngste sonen Palme var på skidresa i Alperna. Olof och Lisbeth hade varit på bio och nyss skilts från sonen Mårten och hans flickvän. Nu var de på väg hemåt längs Sveavägen in mot city. Enligt utredarnas teori följde mördaren här efter Olof Palme och avvaktade bästa tillfälle att döda honom. Ett vittne har för polisen berättat att han såg någon följa efter makarna Palme här på gatan. Det var korvhandlaren som stod i gatuköket och såg när paret Palme passerade utanför. Så här berättade han i sitt första polisförhör vid femtiden på mordnatten. Framför paret Palme gick det två manspersoner. Avståndet dem emellan var cirka 15 meter. Cirka 10 meter bakom paret Palme gick en mansperson. Mannen var enligt en cirka 45-50 år, över 180 cm lång, kraftigt byggd, fetlagd och grov. Var iklädd en gråaktig sliten tygrock som räckte ned i knähöjd. Tilläggas bör att en fick intryck av att mannen var nordbo, ej utlänning. Detta då hårfärgen var ljust melerad. Strax efter det att de passerat korvkiosken gick makarna Palme över Sveavägen. Lisbeth Palme berättade efteråt för polisen att hon ville titta i en butiks skyltfönster på andra sidan gatan. Det var nu 2 minuter kvar till mordet. De stannade helt kort vid skyltfönstret och fortsatte sen. Här mötte de ett annat vittne, Nikola. Nikola var kock på en restaurang och han var nu på väg hemåt. Nikola berättade efteråt för polisen att han la märke till paret Palme när han mötte dem. Han såg också en man som gick snett bakom paret Palme, klädd i blå täckjacka. Det var inte mördaren. Det var ett annat vittne, ingenjören Björkman, som varit på firmafest och just skilts från sina kamrater. Han var något berusad. Han kom att gå strax bakom makarna Palme under de sista sekunderna fram till mordet,
och kom att bli det närmaste ögonvittnet. Någon annan person såg inte Nikola på trottoaren. Om det är riktigt måste alltså mördaren, om han följde efter från bion, ha fortsatt på andra sidan och gått över och ställt sig att vänta på motplatsen. Polisens teori om att mördaren skulle följt efter Olof Palme från bion i väntan på ett bra tillfälle förutsätter alltså att han lät paret Palme gå över gatan utan att själv följa efter. När mordet skedde var det ett 20-tal vittnen som såg något av mordet och mördaren. De satt i bil eller de gick på trottoaren. Om det blir en ny rättegång så kommer de att återigen inför domstol få berätta vad de minns av de där sekunderna för 12 år sedan. Men är det realistiskt? Vad minns man egentligen efter så lång tid? Sven-Åke Kristiansson är docent i psykologi vid Stockholms universitet. Han har specialiserat sig på hur minnet fungerar vid traumatiska, känsloladdade upplevelser. Han föreläser på polishögskolan och han arbetar nära polisen i brottsutredningar. Han skriver just nu en bok i förhörsteknik för polisen. Om det blir en ny rättegång nu så kommer minnesbilderna som redovisas i rättssalen att vara 12-13 år gamla. Hur tillförlitliga är sådana minnesbilder? Ja, vi glömmer mycket information direkt efter en händelse. Under den första timmen så glömmer vi en hel del av den, kan man säga, lite perifera detaljinformationen. Och sen planar väl den här glömskan ut. Vad vi tenderar att komma ihåg, det är ju centrala aspekter från en händelse som vi kanske har tänkt på och pratat med andra om och haft anledning att bevara. Hur viktigt blir det att gå tillbaka till de första polisförhören? Ja, det är oerhört viktigt tycker jag. Det är oerhört viktigt att utgå ifrån detta, därför att vi lägger till information. Vi minns inte alls på samma sätt efter 10 år som kort efter en händelse. Det ska vara enskilda, vissa väldigt personliga detaljer som har haft konsekvens för oss och som vi har på ett eller annat sätt tänkt på ett alldeles speciellt sätt. Mördaren sprang in i gränden och passerade byggbarackerna som stod där. I nästa gatukorsning passerade han vittnet Jeppsson som stod i korsningen och som hört skotten från Sveavägen. I sitt första polisförhör klockan 1:15 på mordnatten berättade han för polisen att mannen var cirka 35-40 år och var klädd i något mörkt jackliknande plagg. Jeppssons första intryck var att mannen kan varit klädd i en mörk dunjacka. Vidare tyckte Jeppsson att mannen hade något som han tyckte såg ut som en keps. Jeppsson såg ingenting av mannens ansikte. Han uppfattade att mannen var tämligen kraftig över axlar och rygg och han var av medellängd. Vad Jeppsson kunde se hade mannen inget vapen i händerna. Nästa iakttagelse av mördaren och den sista säkra gjordes av vittnet Nieminen. Hon arbetade till vardags i en livsmedelsbutik. Hon kom nu tillsammans med en manlig bekant upp för den mörka gatan. De var på väg till tunnelbanan. Hon såg då hur en man kom springande ner för gatan på andra trottoaren. Hon berättade i sitt första förhör på söndagen efter mordet. Nieminen fick direkt ett intryck av att mannen var jagad. Han vände sig om 2-3 gånger under den tid det tog tills han passerat dem. Mannen sprang inte speciellt fort. Mannen hade en mörk rock, troligen svart, som var uppknäppt och fladdrade. Rocken var ungefär till knähöjd. Rocken måste ha varit av något tunt material eftersom den fladdrade mycket. Vittnet Nieminen gjorde också en annan iakttagelse. Medan mannen sprang försökte han stoppa ner eller ta ut något ur en väska han bar i vänster hand.
Mannen gjorde rörelser som om han med den högra armen exempelvis försökte dra upp ett blixtlås. Väskan var i storlek cirka 20 gånger 15 centimeter. Hon såg ingenting av mannens ansikte. Det hon säkrast observerade och upprepade i ytterligare förhör var den knälånga, mörka rocken som fladdrade och väskan som mannen försökte öppna eller stänga. Hennes manlige vän la inte så mycket märke till mannen. Han sa i sitt polisförhör att han bara mindes att han hade en mörk, troligen svart, knälång rock på sig. Nieminen och hennes vän anmälde sig direkt till polisen nere vid mordplatsen några minuter efter mordet och berättade vad de sett och gav namn och telefonnummer. Mannen hade en knälång svart rock, sa de. Stämmer den beskrivningen är den förstås intressant. Det är ju knappast den vanliga bilden vi efteråt har fått av mördarens klädsel. Men de kan ju ha misstagit sig. Hur stämmer deras beskrivning med vad vittnena vid mordplatsen sa om mördarens klädsel? Och kan man på något sätt komma fram till någon slags sannolik klädsel? Ja, kläder är vi dåliga på att beskriva. Vi har inte så mycket att gå på annat än att om vi har flera vittnen till samma händelse att vi får se då vad är det som man tycks vara gemensam om. Såvida det inte finns något vittne som har en mycket personlig iakttagelse i den meningen att jag känner igen den där jackan därför att min man har exakt likadan jacka och jag kände igen det på märket på bröstfickan eller någonting sånt där. Då tycker jag att ett sånt vittne kan ha en mycket god bäring, men i övrigt så blir det väl att lägga ihop från olika vittnen. Om vi tills vidare undantar Lisbeth Palme var det av det 20-tal vittnen som såg någonting av mordet och mördaren ingen som efteråt kunde beskriva hans ansikte, inte ett enda ansiktsdrag. Därtill gick det hela för fort och det var för mörkt. Däremot säger i stort sett alla att han var kring 40 år, omkring 180 cm lång eller medellängd, och alla säger att han bar mörka kläder. Men hur beskriver de kläderna? Ingenjören som varit på firmafest och lämnat sina kamrater var knappt 10 meter bakom när det hela skedde. Han berättade för polisen direkt efter mordet att han uppfattade de tre som ett sällskap. I det första förhöret klockan 2:30 på mordnatten sa han: han är säker på att sällskapet hade gått framför honom i minst 5 meter och såg ut att ha trevligt och småpratade med varandra. Om mördarens klädsel berättade han: mannen som sköt var klädd i en mörk eller mörkblå stickad mössa som var hoprullad ett par gånger samt ett mörkt rockliknande plagg som gick ner till knäna. Björkman uppfattade att mannen efter skotten lugnt vände sig om och gick in i gränden. Själv backade Björkman skrämt in i en portgång. Taxichauffören Anders Delsborn stod med 3 passagerare för rött ljus på 15 meters håll från mordplatsen när han tittade till vänster. Han berättade i sitt första förhör bara en timme efter mordet. I samma stund som Delsborn tittar åt vänster ser Delsborn 3 personer, ett par och en man, stå och samtala med varandra i korsningen Sveavägen Tunnelgatan. Strax därpå slog de om till grönt ljus. Det som Delsborn uppfattade av mannens klädsel var att han hade en grå herrhatt samt en gråaktig ulster med svarta stänk. Ulstern var av normal längd. Av mannens ansikte uppfattade inte Delsborn någonting. De 3 unga kvinnor som satt i taxin såg alla något av mördaren. En av dem, Sjödin, gav i det första förhöret den 4 mars det här signalementet av mördaren. Personen är iklädd en mörk, lång rock kappa. Sjödin kan inte säga vad för sorts kappa. Hon ser att kappans längd är ungefär till knäna och att kappan, rocken, fladdrar till då personen avlägsnar sig. En annan kvinna i bilen, Liljedal, sa: mörka kläder från topp till tå. Det ser ut som man har en lång rock på sig, en knälång, vadlång rock.
Den tredje kvinnan i bilen, Holmgren, uppfattade situationen annorlunda. Hon såg det hela närmast spegelvänt, men klädseln beskrev hon i liknande termer. Knälång rock i mörk färg. Färgen på rocken kan ha varit brun, svart eller grå. Mannen uppfattades som mörkhårig. Hon såg också mördaren stoppa in vapnet innanför rocken samtidigt som han vände sig om och började springa. Bakom taxin kom en skeva vän åkande mot platsen just där skotten föll. I den satt två personer. De hörde skotten och undrade sinsemellan vad det var. Föraren Ljungqvist gjorde sedan en U-sväng. I ett förhör dagen efter mordet berättade han om mördarens klädsel. Han var iklädd mörka kläder men tror att han bar någon ytterrock som inte gick ända ner till knäna och tror inte att det rör sig om någon jacka. Är dock inte säker på det sistnämnda. Hans passagerare och granne Andersson hade mer detaljer att ge om mördarens signalement. Andersson ser en man rusa in mot trapporna, mörkklädd, lång sladdrig rock, öppen fladdrande, sprang smidigt. I ett andra förhör senare samma kväll upprepade han att han var säker på det här med den knälånga fladdrande rocken. Liknande beskrivningar av en knälång rock eller kappa gavs av de flesta mordplatsvittnena. Det är den dominerande beskrivningen av mördarens klädsel. Men det finns ett par avvikande beskrivningar. En gavs av vittnet Svensson, föraren i den vita bilen som stod för rött ljus. Normal kroppsbyggnad och av medellängd, iklädd mörk jacka, snarare midjemodell än trekvarts lång. Sammanfattningsvis. I de ursprungliga vittnesberättelserna finns en klar tendens när det gäller mördarens klädsel. Av de 12 vittnen som ansåg sig med någon säkerhet kunna beskriva kläderna var det en som sa midjekort jacka. En sa jacka utan att ange längd. Och 10 sa rock eller kappa eller ulster som gick till knähöjd. 10 av 12 gav alltså den beskrivningen. Men vad sa då det närmaste vittnet, Lisbeth Palme? Lisbeth Palme beskrev i sitt första förhör i bostaden dagen efter mordet, mördarens klädsel. Han var iklädd en blå, något lite bullig täckjacka som gick en bit nedanför midjan. Han hade vidare mörka, troligen grå byxor. Hon är den enda på mordplatsen som ger en sådan beskrivning. Men hon sa också att hon uppfattade att mördaren stod på knappt 10 meters avstånd. Och på just det avståndet stod en annan person. Vittnet Björkman, mannen från firmafesten. Han var klädd just i en bullig blå täckjacka till strax under midjan. Kan Lisbeth Palme ha blandat ihop hans och mördarens klädsel? Det är väldigt vanligt att vi gör det. Klädsel är vissa undantag, inte någon information som vi är speciellt bra på att komma ihåg. Och det kan gälla bara några sekunder efter en händelse så kan vi ha alltså blandat ihop vad den här specifika personen som efterfrågas då har på sig jämfört med vad andra har på sig. Under den första tiden efter mordet gav polisen en bild av mördarens förmodade klädsel som stämde med vad de flesta vittnen har sagt. Att han burit mörk rock och mörka byxor. Men när polisens utredare visade upp bilder för mordplatsvittnena att välja mellan föreställde alla jackor av kortare slag. Inga långa rockar fanns att välja mellan. Vilket också vittnen reagerade mot. Kan det här ha påverkat dem? Ja, det påverkar ju det också. Hur då? Ja, jag menar, ofta så vill ju vittnen vara goda vittnen och det antyder ju också att det finns
den typen av plagg, att det kanske är ett kortare plagg man är ute efter, och då kanske vittnet omedvetet eller medvetet reviderar sin minnesbild åt det hållet. Och vittnen ändrade sig också, som föraren av Skevavänen, Ljungqvist, som i första förhöret sagt att mördaren bar en ytterrock och inte en jacka. Han sa i ett förhör 9 veckor efter mordet att han ansåg att mannen bar en blå täckjacka. Och när Christer Pettersson gripits och ställdes inför rätta 3 år efter mordet hade flera vittnen ändrat sina beskrivningar. Inför Stockholms tingsrätt sa vittnet Andersson, som direkt efter mordet var helt säker på att mannen burit en knälång rock, att han bar en rock eller jacka till halvvägs på låret. Vad vi har sett beträffande klädseln är att den beskrivning som ursprungligen dominerade var att mördaren bar en knälång rock eller kappa. Men att den bilden med tiden förändrades, sannolikt under påverkan av media och av polisens egna utredare. Kanske också Lisbeth Palmes uppgifter om en blå täckjacka spelade in, det vet vi inte. Men om mördaren bar en knälång rock så stämmer det illa med Christer Petterssons klädvanor. De av hans vänner som polisen talade med sa att han alltid bar jacka. Knarkhandlaren Sigge som träffade honom på mordkvällen sa att han bar en mörk anorak med capuchong som räckte en bit ner på låren. Och Petterssons kompis Ulf som satt hemma i bostaden och väntade på att han skulle komma hem med amfetamin sa att han bar en militärgrön fjällrävenliknande jacka. Och när polisen gjorde husrannsakan hemma hos Pettersson fann man bara jackor i hans bostad. Om mördaren var klädd i en lång rock så talar det tydligen inte för att Christer Pettersson är mördaren. Christer Petterssons speciella sätt att röra sig är numera välkänt för alla. Haltande, lunkande, vaggande eller hur man nu vill beskriva det. Var det så mördaren rörde sig? När Pettersson greps sades det i media att han rörde sig på samma sätt som vittnen berättat att mördaren rörde sig. Men var det så? Av de knappt 20 vittnena som såg mördaren springa från mordplatsen var det ingen som i sitt första förhör kommenterade något avvikande i hans rörelse. De flesta sa ingenting alls om hur han sprang. Taxichauffören Delsborn sa att mannen inte sprang med en yngre mans vighet utan rörde sig något långsamt i steget. Passageraren i Skevavänen sa att mannen sprang smidigt. Många andra sa att han sprang snabbt från platsen, men ingen noterade något ovanligt i hans rörelse. Är en person med en väldigt karaktäristisk rörelsemönster, om han går eller när han springer, så kunde man ju förvänta sig någon kommentar omkring detta, va? Det är ju allmänt så när vi minns information att det som avviker från det normala, det är det vi tenderar att minnas och det vi tenderar att, så att säga, specifikt snappa upp. Det är ju likadant med ansikten. Om det finns någonting som avviker från normaliteten så tenderar vi att bevara just den detaljen. I de första förhören var det alltså ingen som kommenterade att mördaren skulle sprungit konstigt på något sätt. Men senare dök det upp några sådana kommentarer. Som föraren av Skevavänen, som inte tidigare sagt något om mannens sätt att springa. Men 7 veckor efter mordet, då han också ändrade klädseln på mördaren, sa han. Han lunkade iväg med breda steg och klumpigt beteende. Och taxichauffören Johansson, som i sitt första förhör inte heller kommenterade mördarens sätt att röra sig, berättade i ett långt senare förhör i oktober 86, 7 månader efter mordet, att mannen sprang som en elefant. Och han sa att han aldrig sett en sådan löpstil. Ja, skulle det vara så att han har uppfattat sig som, enligt en senare beskrivning, så skulle det funnits med i det första förhöret. Det skulle ju vara det som den personen förmodligen då har som en slags hållhake för sitt minne. Och då måste man ju kolla upp varför han inte rapporterade det inledningsvis. Det måste finnas en bra förklaring till detta. Annars kan det ju mycket väl vara så att minnet är konstruerat utifrån andra informationskällor än den ursprungliga upplevelsen.
En sådan informationskälla kan ha varit polisens egna förhörsledare. Polisens teori var att mannen som mördade Palme hade följt efter paret från bion. Och att mannen som korvhandlaren såg följa efter paret Palme var mördaren. I ett förhör drygt 3 veckor efter mordet la korvhandlaren till en detalj han inte nämnt tidigare. I förhöret den 24 mars sa han att den ljushårige mannen gick klumpigt. Att utredarna försökte få fram samma egenskap från vittnen vid mordplatsen visar sig av ett förhör som hölls en vecka senare med en kvinna som var passagerare i den röda bilen, en ung sjuksköterska. Hon hade i sitt första förhör inte kommenterat mannens sätt att springa. Men nu i ett senare förhör den 2 april bad man henne försöka beskriva hur mördaren rörde sig. Nej, det var väl inget speciellt. Det var väl att han kanske sprang. Han verkar vara ganska stor. Eller det kan ju bara ha varit för att han hade en kraftig ryggtavla. Men att det var lite tungt. Lite lufsigt, klumpigt. Det var både snabbt och bestämt, men lite kraftigt. Vad ska man säga? Lite kraftigt. Lite tungt, klumpigt. Det är oerhört avgörande hur en förhörsledare ställer en fråga, va? För vad de minnesbilder som kommer fram. Och redan i alltså frågan så kan man alltså bygga in information som det här vittnet tar till sig och kan minnas, säga sig minnas vid ett senare tillfälle. Är det här exemplet med när förhörsledaren säger lufsigt, klumpigt? Kan det vara ett exempel? Ja, det är ett gravt exempel på hur man kan påverka ett vittnes minnesbild. Senare dök upp vittnen som sa sig ha sett liknande saker. Ett vittne, Lundin, sa i polisförhör att han mött paret Palme kort efter det att de lämnade biografen Grand och började gå längs Sveavägen. Och han sa att han såg en man som följde efter dem och att mannen gick som en bonddräng. Det här slogs upp i media på hösten 87 och det sades att vittnet var viktigt för polisen. Han berättade att mannen bakom paret Palme gick med en vaggande gång. Men det visade sig senare att vittnet aldrig hade varit på platsen den kvällen. Han hade hittat på alltihopa för att få uppmärksamhet och komma i centrum. Och han tog tillbaka sin berättelse inför polisen. Men hans påhittade vittnesmål kan ändå ha förstärkt synen på att mördaren rörde sig klumpigt. När Christer Pettersson greps i december 88 kom hans speciella sätt att röra sig att anföras mot honom. De ursprungliga vittnesberättelserna tyder på att mördaren var klädd i en knälång rock eller kappa och att han inte rörde sig på något avvikande sätt. Men genom att bilden av mördaren förändrades över tid till en klumpigt lufsande man i jacka kom Christer Pettersson att passa in på en bild av mördaren som inte är förankrad på mordplatsen. Media och mordutredarna själva har bidragit till att bilden av mördaren förvanskats. Nu är resningsansökan inlämnad. Åklagaren tror sig kunna styrka att Christer Pettersson är Olof Palmes mördare. Detta med hjälp av en lång rad nya vittnen. I augusti 97 dök man efter mordvapnet i Klara sjö, inte långt från Stockholms centralstation. Dykningarna var ett privat initiativ av förre chefen för rikskriminalen, Tommy Lindström. Men någon mordvapen fann man inte. Att Klara sjö var aktuell var för att advokaten Pelle Svensson tidigare på våren gått ut i media och berättat om det så kallade testamentet han fått från sin klient Lars Tingström, bombmannen kallad, kort innan denne dog 1993. Och som enligt Svensson gjorde klart att Christer Pettersson hade mördat Palme på bombmannens uppdrag. Den här hemligheten sa sig Pelle Svensson har burit på i många år innan han nu gick ut med den i media i mars förra året. Han erkänner här i sitt så kallade testament att han har beordrat mordet på Palme. Han talar om varför han ville hämnas så mot hela samhället. Han talar om vem den lejde mördaren är. Han talar om var vapnet kommer ifrån. Han talar om var vapnet är kastat och så vidare. Allt det här har de fått i Palmegruppen. Enligt Pelle Svensson skulle bombmannen ha ritat ut var mordvapnet kastat. Det sa han i tv-programmet Svar direkt. Tingström har ritat ut var vapnet är kastat efter då berättelse från mördaren. Och polisen bör ha en hyfsad chans att hitta det. Det här kunde ge intrycket att bombmannen Lars Tingström hade ritat någon slags skiss eller karta över var vapnet kastats. Men så var det inte.
När Pelle Svensson förhördes av palmutredarna sa han att det inte fanns någon karta eller skiss. Ingen karta, någonting som media spekulerat i. För att sen då står det relaterat till flera dagstidningar att det finns en klar skiss av vapen. Det är spekulationer från media. Att han har ritat in var mordvapnet dumpats i vattnet till exempel. Det är spekulationer från tidningarna. Det fanns ingen karta eller skiss. Det som fanns var en tidningsartikel där bombmannen strukit under synpunkten att Klarabergsbron kunde vara en logisk plats att kasta vapnet ifrån. Pelle Svenssons material i övrigt bestod väsentligen av korrespondens mellan bombmannen och Christer Pettersson och Pelle Svenssons egna anteckningar från samtal med bombmannen. Själva testamentet bestod av 10 ark med rubriker skrivna av Pelle Svensson själv. Och som enligt honom skulle fyllts på med innehåll av bombmannen, men det hanns aldrig med innan bombmannen dog. Tror du att det här kan klaras upp nu? Att mordet kan klaras upp i och med det här? Ja, det kommer det att göra. Jag är helt övertygad. Jag har den erfarenheten ifrån den svenska brottmålsprocessen att jag anser att bevisläget nu är nästan till 100%. När riksåklagaren i december förra året meddelade att han skulle begära resning mot Christer Pettersson utgjorde Pelle Svenssons uppgifter en del i den nya bevisningen. Men där fanns också en rad nya vittnen. Det har inträffat under senare tid att 4 nya vittnen, kan vi säga, väsentligen har kommit med sådana uppgifter som har ställt bevisningen mot Christer Pettersson i en alldeles ny dager. Ett vittne säger sig ha mött på nära håll en man uppe på David Bagares gata vid tiden för mordet. Mannen kom lunkande och luktade svett. Han hade en skarp, intensiv blick. Vittnet säger att han flera år senare förstod att det var Christer Pettersson han mött. Det här vittnet anmälde sig för första gången förra våren, 11 år efter mordet. Han säger att han mötte mannen på den högra trottoaren. Medan vittnet Nieminen, som ju anmälde sig minuterna efter mordet till polisen, sa att hon såg en springande man på den vänstra trottoaren. Ett annat vittne som också anmälde sig förra våren, 11 år efter mordet, säger sig ha närapå kört över en man som hade revolver i handen när han kom körande uppe på åsen. De stirrade på varann i 5-10 sekunder. Mannen hade en skarp blick, säger vittnet, som säger att han långt senare kunde identifiera honom som Christer Pettersson. Ett tredje vittne är en kvinna som kände Christer Pettersson och som uppger att hon stött ihop med den utanför Konsum på Sveavägen och såg honom gå över till biografen Grand. Det skulle ha varit vid 9-tiden på mordkvällen, just när paret Palme var där. Också den här kvinnan anmälde sig förra året, efter 11 år. Det här är uppgifter som har kommit in väldigt sent. Enligt Sven-Åke Kristiansson gäller i sådana fall att det är speciellt viktigt att man kan kontrollera hur minnesbilderna har bevarats över tid. Där måste man ha information om hur har de bevarat, på vilket sätt har de bevarat de här händelserna. Har de skrivit ner det? Har de pratat med andra ursprungligen? Går det att, så att säga, vidimera från andra då att den här iakttagelsen och det här minnet, det fanns med väldigt tidigt efter, men att man har valt att undanhålla den här informationen. Men inte i något av de här 3 fallen finns en sån dokumentation av iakttagelserna eller några personer som hört vittnena berätta vad de sett kort efter mordet. I samtliga fall har också vittnena sagt sig varit ensamma när de gjorde sina iakttagelser. Det gäller också det fjärde och sista av åklagarens nya centrala vittnen, en svarttaxichaufför som säger sig ha sett Pettersson, som han kände sedan tidigare, vid 4 tillfällen under mordkvällen, bland annat utanför biografen Grand kort före mordet och strax därpå vid mordplatsen, bara sekunderna före skotten. Hans vittnesmål kom till polisens kännedom i november 89, men det lades då åt sidan eftersom palmutredarna inte kunde få hans bil att passa in med vad andra vittnen uppgett från mordplatsen. Vid så här sena minnesbilder finns det enligt Sven-Åke Kristiansson många felkällor som kan spela in och skapa falska minnen. En orsak kan ju vara att man har någon form av iakttagelse från början och sen så är man inte säker riktigt på det här och man väljer att inte rapportera om det. Men sen när man hör andra berätta och man pratar
med andra och man läser om det och så vidare, så kanske man lägger till på ett mer eller mindre omedvetet plan information, och så småningom så stärks den här iakttagelsen upp. Va? Och det kan ju vara så att man också då upplever liknande händelser som man också kopplar ihop med den här ursprungliga mindre iakttagelsen. Och så stärks det här minnet upp successivt. Va? Och sen framstår det så småningom så pass starkt för den här individen att man väljer att rapportera om det. Jag menar, minnet fungerar så. Vi kan alltså fabricera minnen på det här sättet. Va? De fyra nya vittnena är alltså enligt åklagaren centrala i resningsansökan. Men där finns också annat. Knarkhandlaren Sigges berättelser om hur han en tid före mordet lånade ut en magnumrevolver till Christer Pettersson. Och personer som påstår att de hörde honom säga att han dödade Olof Palme. Andra som säger att de har sett honom med en revolver i bostaden. Christer Pettersson förnekar alla de här påståendena. Om det blir en ny rättegång så kommer Lisbeth Palme att spela en central roll igen. Hon var det närmaste vittnet och det var hennes utpekande av Christer Pettersson som fick tingsrätten att döma honom till livstidsfängelse. Men Svea hovrätt fann att det var allt för mycket osäkerhet kring hennes utpekande. Och eftersom den inte fann att det var något annat som band honom vid brottet så blev han frikänd. Alla vittnena runt mordplatsen säger i sina första förhör att mordet gick snabbt. Direkt efter de två skotten stoppade mördaren undan vapnet och begav sig bestämt men utan panik från platsen. Ingen säger sig ha sett något av hans ansikte och inget av vittnena säger att han vände sig om när han väl började springa. Ingen utom Lisbeth Palme. Dagen efter mordet hördes hon i bostaden och i polisens anteckningar från förhöret står det: snett bakifrån såg hon hur en man sprang in på Tunnelgatan. Han stannade en bit in och vände sig om varefter han fortsatte. Hon beskriver mördarens hårfärg och klädsel och därefter sägs: i övrigt la fru Palme inte märke till några detaljer, vare sig utseende eller klädsel. Där finns inget antecknat om ansiktet i protokollet, men i senare förhör kommer det fram. I ett samtal med Hans Holmer, 3 veckor efter mordet, berättar Lisbeth Palme: gärningsmannen har stirrande blick, ljus blick. Kindknoterna är liksom bulliga. Han har vit överläpp, kort hals, uppdragna axlar, ett kompakt utseende. Och i senare förhör lägger hon till ytterligare detaljer om ansiktet. Astrid Holgersson är vittnespsykolog. Hon förestod i 10 år det vittnespsykologiska forskningslaboratoriet vid Stockholms universitet. Hon har granskat Lisbeth Palmes vittnesmål. Hon var försvarets expert vid de tidigare rättegångarna mot Christer Pettersson. Hon menar att ingenting tyder på att Lisbeth Palme uppfattade något av mördarens ansikte. Beträffande utseendet finns det i början inget uttalande överhuvudtaget. Inget ansikte och ingen blick. Hon ser en man snett bakifrån springa in i gränden. Och det sägs ingenting om att hon har sett någon man framifrån, något ansikte eller någon blick. Det är så att säga utgångspunkten som vi måste börja med. Som vittnespsykolog måste man så att säga gå tillbaka till de ursprungligaste uppgifterna som finns. Och förhoppningsvis så autentiska som möjligt. Men enligt Sven-Åke Kristiansson kan Lisbeth Palme ha råkat ut för det som kan hända vid en traumatisk, känsloladdad upplevelse. Att man har svårt att till en början ta fram minnesbilder. Det skulle kunna vara en förklaring att hon inte är förmögen att, så att säga, koncentrera sig på att minnas det här ansiktet. För att det är ingen passiv process att minnas, utan det är ju någonting som är aktivt och som kräver mycket av vår medvetna uppmärksamhet. Som kräver koncentration och kan vi inte koncentrera oss på det här på grund av starka känslor som vi har på grund av den här händelsen, då är det förstås väldigt svårt att plocka fram enskilda detaljer. Utan det som kommer fram i senare förhör med Lisbeth Palme med en ganska noggrann beskrivning av ett ansikte, det kan vara en äkta minnesbild som hon först då kan ta fram. Ja, det kan det vara. Det kan det vara. Det finns ingen forskning som stödjer att du skulle kunna ha sett ett ansikte någon gång fastän du inte sa det första kvällen, utan du bara såg honom bakifrån.
Jag menar, det är spekulationer. Men ansiktet som kommer fram i senare förhör, var kommer det ifrån? Ja, de kommer ifrån att vi tänker oss omkring dels och försöker fylla på, och särskilt i ett mål som är så omskrivet som detta, så lägger man till och tänker så såg jag nog ut. Och så kommer jag fantombilden och hjälper till också att bilda ett ansikte. Och undan för undan så beror det ju på vilka frågor som ställs. I december 1988, samma dag Pettersson greps, ställdes han tillsammans med 11 poliser framför en videokamera, och samma dag fick Lisbeth Palme hos riksåklagaren se filmen. Hon skulle då avgöra om den man som sprungit in på Tunnelgatan 3 år tidigare fanns i gruppen. Hon hade fått veta av en av åklagarna att den misstänkte var alkoholist. Enligt protokollet från konfrontationen var hennes första kommentar: det ser man vem som är alkoholist. Hon fortsatte med att säga: det är nummer 8, han stämmer på min beskrivning. Kände Lisbeth Palme verkligen igen Christer Pettersson från mordplatsen, eller var det bara det att han var avvikande i gruppen? Sven-Åke Kristiansson testade videofilmen på en grupp amerikanska studenter i delstaten Washington för några år sedan. Studenter som inte visste något om mordet på Olof Palme. Min fråga till studenterna var då om de kunde peka ut någon som kunde tänkas vara en misstänkt gärningsman. Alltså det har begåtts ett mord, och finns det någon här i gruppen som avviker från de övriga i den meningen att han ser mer misstänkt ut? Och det var inte så, utan det var slumpen som avgjorde om man pekade på Christer Pettersson eller någon annan. Men sen så fanns det den här informationen från media, då la jag till det. Jag visade in konfrontation, eller fantombilderna, la till informationen om att han har ett konstigt sätt att röra sig på. Och att det rörde sig om en missbrukare. Och när man la till den informationen som bakgrundsinformation innan man gjorde ett utpekande, så pekade 3 av 4 ut Christer Pettersson. Och då fanns det alltså en snedvridenhet mot honom i denna bemärkelse. Så har man den informationen som jag just nämnde innan man gör ett utpekande, då vet man inte om man gör utpekande på grund av den bakgrundsinformationen än från en genuin iakttagelse på en brottsplats. Och där har vi problemet i det här. I den här konfrontationen. Men enligt Sven-Åke Kristiansson finns det tecken på att Lisbeth Palme ändå kan ha känt igen Christer Pettersson från mordplatsen när hon såg honom i konfrontationsvideon. Lisbeth Palme berättade i rättegången mot Pettersson att hon blev chockad när hon såg honom på filmen. Det kan enligt Kristiansson vara ett tecken på ett äkta igenkännande. Om det är en stark, traumatisk händelse, så får man ju förmoda att den här personen har reagerat med starka känslor, och då finns de känslorna kopplade till den specifika detaljinformationen. I det här fallet ett ansikte, en person. Om en sån känslomässig medreaktion finns med, så talar det för ett genuint utpekande. Och det finns, menar du, i den här situationen? Ja, det är en typ av information som jag har tagit del av. Och det är viktigt att man, så att säga, värderar detta också. Att Lisbeth Palme blev chockad när hon såg Pettersson på filmen finns inte protokollfört eller dokumenterat på annat sätt från konfrontationen. Men enligt Sven-Åke Kristiansson kan alltså den reaktionen tyda på att hon spontant kände igen Pettersson från mordplatsen. Men den slutsatsen håller inte Astrid Holgersson med om. Ja, för det första finns det ju ingen dokumenterad känsloupplevelse i den konfrontationen. Och för det andra är det ju så att känsloupplevelser, det skulle jag kunna ge dig många exempel på, de kan komma beroende på att du tror att den personen som befinner sig bakom rutan är den som våldtog dig eller den som mördade din man. Så att känsloupplevelser i sig ger ingen ökad styrka åt ett utpekande. Det kan ju vara så att den person som hon nu då pekar ut delar väldigt många fysiska karaktäristika som triggar, sätter igång minnet och upplevelsen av händelsen på mordplatsen. Visst kan det vara så. Så att hans likhet med den bild hon har, även om han inte råkar vara samma person, sätter igång samma process? Kan sätta igång samma process. Det kan också vara en förklaring. Det kan också vara en förklaring. Men hur ska man då veta vilket det är? Det är mycket svårt. Man måste väga in alla möjliga aspekter. Vad som talar för ett korrekt identifikation, en korrekt identifikation, och vad som talar emot en korrekt identifikation. Men det är mycket svårt.
Och därför är det ju väldigt vanskligt att bara bygga på vittnesmål i sig. Därför att det finns så många olika faktorer som gör att vi kan förändra minnesbilder, fabricera minnesbilder och så vidare. Risken att det går fel är... Risken att det går fel är stor, ja. Det räcker inte med vittnesmål, säger alltså Sven-Åke Kristiansson. Men resningsansökan innehåller just bara vittnesmål. Ingenting annat, ingen teknisk bevisning eller något liknande. Om det räcker för att Högsta domstolen ska bevilja resning, det får vi veta under våren. Striptease är slut för ikväll. Se oss igen nästa vecka.